för publiken. Se och njut. Thank you.
Samarbete. Jag har egentligen ett ord att sammanfatta detta med. Gåshud. Helt fantastisk uppvisning. Tack så jättemycket. Vill ni veta mer om de här fantastiska hästarna och de här tjejerna, så går det jättebra att gå ner till det vita tältet vid ingången, där de står och har information och så vidare. Men vi ska snart få se dem.